Tillsammans är vi Totalförsvaret, en poddserie av Försvarsmakten. Detta avsnitt, Elevkårerna stärker demokratin. Sveriges Elevkårer är Sveriges största ungdomsorganisation för medlemmar på gymnasieskolor runt om i hela landet. Jonathan Lamy är vice ordförande för Sveriges Elevkårer. Välkommen hit. idag. Tack. Idag kommer vi att prata om elevkåren, vi kommer att prata om elevers perspektiv men också mm. lite grann om totalförsvaret och opinion kopplat till vad elever undrar om totalförsvar och det nuläge som vi befinner oss i, mm. i Sverige idag. Men först, vad tänker du om totalförsvaret? Vad är dina tankar just nu? Jag tänker att totalförsvaret är en fråga som angår oss alla inte minst Sveriges elever och elevkårerna i Sverige. Det är ju djupt anknutet till de värderingar som vi håller högt. Frågor som demokrati, möjligheten att uttrycka sig fritt, möjligheten att organisera sig. och Det är något som vi på Sveriges elevkor jobbar jättemycket med. Och man tänker, ni får ju in väldigt mycket, ni har mycket kontakter mm. med elever ute i landet, ni reser runt och träffar mm. många, men ni får ju också väldigt mycket mejl. Eh, vad frågar elever om kopplat till totalförs totalförsvar eller säkerhetsläget? Vill de ha undervisning om det här? Ja, det är en bra fråga. Jag tänker att elever eh, berörs ju av samhällsutvecklingen i stort, precis som alla andra gör. Eh, och ett ändrat omvärldsläge kommer ju såklart med en oro för utvecklingen. Vad kommer hända? Där jag tror att det är viktigt att förstå att skolan befinner sig i en samhällskontext. Det är inte en bubbla som är frånkopplad allting annat som sker. Och där tänker jag att det är viktigt att man vågar anpassa sig efter det rådande samhällsklimatet och vågar tackla de frågorna som är aktuella idag. Så att det är klart att det är någonting som berör oss och som berör eleverna i skolor runt om i Sverige. Men samtidigt så ska man vara medveten om att det finns en viktig att också eh, utöver att i den formella undervisningen beröra totalförsvaret. Att värna de eh, värden som är så viktiga i svensk skola men också utanför skolan. Organiseringen, eh, den fria och självständiga eh, som vi sysslar med, som elevkårer runt om i landet sysslar med eh, och som vi håller väldigt, väldigt högt. Att man använder sin demokrat demokratiska röst mm. och att man förstår också demokratiska processer. Mm. Det är ju, att delta i, att starta upp elevkårer är ju ett sätt att, eh, att använda de här demokratiska processerna. Verkligen. Ja. Eh, och inte bara att starta en elevkår utan också driva och utveckla en elevkår. Vi har ju 335 elevkårer runt om i landet som varje dag brinner för att göra eleverna på den skolans skoltid lite bättre, lobba mot skolledningen för att få igenom den här ändringen som man vill åt eller anordna evenemang som stärker skolandan. Men också sådana saker som att man lär sig använda årsmöten. Man får praktisk användning av demokratiska kunskaper och man kan tillämpa dem i frågor som berör en i nutid. Det är ju sånt som vi sysslar med och som jag är väldigt stolt över att få företräda. Mm. Och det här kommer ju att elever utbildas i det här och mm. får också testa de här processerna, det ger ju ringar på vattnet och påverkar ju även de här eleverna utanför skolan sen och det gynnar ju också då samhället i stort. Verkligen. Och man kan ju se, vi släppte en rapport nu i våras och kommer släppa den under hösten också nu fortsatt. Och där kan man se att elever som går på en skola där det finns en elevkår, som är medlemmar i elevkåren, de känner högre framtidstro, de har större benägenhet att rösta i allmänna val i framtiden. De känner att de kan påverka sin skola, sin kommun, sin omgivning och de känner att de vet hur de ska ta sig an för att förändra. Så att vi ser ju den här utvecklingen över hela landet. Är man engagerad i en elevkår eller medlemmen i en elevkår, ja men då får man den här demokratiska verktygslådan som man behöver för att kunna förändra. Man vet också att man kan prata med lärare mm. eller med skolledare om det som man önskar få mer av på sin skola. Det är också en sån fråga som ni ofta driver. Ja verkligen och där tänker jag att elevkåren kan vara en motor i det. Det är en sammanslutning som faktiskt finns av elever och för elever. Det är elever som själva väljer sina representanter på årsmöten, eh, som kan lobba oberoende gentemot skolledning och kommun eh, och som kan driva på för att få igenom de frågorna som de vill. Eh, men där kan man också se att elever som är medlemmar i en elevkår, ja, men de vet hur de ska gå tillväga för att förändra eh, och de känner större tillit till att den förändringen de försöker driva igenom faktiskt kommer bli hörd av vuxna till exempel. Men vad är skillnaden mellan elevkår och elevråd då? Det är en jätte, jättebra fråga. Eh, elevkår som vi definierar det, är ju som jag sa en sammanslutning av elever som väljer sina egna representanter på ett årsmöte och som bedriver den verksamheten som är relevant för eleverna. Eh, det kan vara allt från att anordna bildningsinsatser om psykisk hälsa eller stress. Totalförsvar? År... Totalförsvar, visst. Eh, det kan vara att påverka skolledningen eh, i olika frågor som berör eleverna. Det kan vara att anordna event eh, och det kan vara massa, massa andra saker. Så det är det som berör eleverna och där tänker jag om man knyter an till den här frågan om totalförsvaret och eh, omvärldsläget så är det ju någonting som vi ser eh, tas upp av elever i större utsträckning och som jag kan vänta mig att det finns en utveckling inom vår medlemsbas också att man kommer att vilja prata mer om. För elevrådet handlar ju mer om att man tar upp bara ja, men, saker som händer på skolan. Det är... Sånt som man... Ja men exakt, den gängse definitionen av ett elevråd eller som det har sett ut i inflytande lagstiftning och så där. Det är att det ska finnas ett forum för elevinflytande. Och där brukar man ofta använda elevråd som nidbild i vissa sammanhang där rektorn styr elevrådet och man inte organiserar sig självständigt. Mm. Sen har vi en fantastisk systerorganisation som heter Sveriges elevråd som bedriver samma verksamhet nästan som vi gör fast på högstadieskolor. Mm. De har ju exakt samma verksamhetsidé och är helt fria och självständiga de också. Men det finns en vikt och en tyngd i att våga organisera sig fritt och självständigt och inte i ett sammanhang som är direkt kopplat till skolan. Ja, det är helt obundet från skolan. Precis. Och helt partipolitiskt obundet. Religiöst ja, och, religiös och partipolitiskt religiös obundet. Och så. Alla ja. kan vara med. Alla kan Och med. alla kan driva frågor. Ja, precis. Och eleverna, det som är så fantastiskt är att eleverna på skolan själva får välja sina företrädare. Mm. Och de företrädarna kan ju då gå till val på att driva vissa frågor. Mm. Eh, om man tänker då utifrån att vi har ett förändrat samhälls, eh, ett ett läge som är säkerhetspolitiskt ansträngt mm. och eh, att totalförsvaret har ju seglat upp som ett ämne som väldigt många vill veta mer om. Mm. Eh, både man säger på skolledarnivå, mm. eller som lärare som också vill ha veta mer om hur man kan undervisa om mm. det här. Men också då elever som behöver, veta. De behöver känna sig trygga mm. i att de vet vad, som, vad man ska göra om det värsta händer. Mm. Men vad tänker du är den största utmaningen eller också möjligheten mm. i, i det här med den här totalförsvarstanken? Alltså jag tänker att jättemycket handlar om information och desinformation. Jag hörde att ni ska intervjua Myndigheten för psykologiskt försvar också. Då blev jag så himla glad, för att det här är en fråga som jag tror påverkar eleverna, elevkårerna i deras vardag i mycket större utsträckning än många andra totalförsvarsfrågor. Där jag tror att det handlar jättemycket om att våga placera sig som vuxen, våga placera sig på de ungas arena. Den är digital. Mm. Uh, unga idag rör sig jättemycket på nätet. Och då tror inte jag att lösningen är att rycka mobilen ur händerna på unga. För de kommer vara på nätet ändå. Man behöver prata med dem där, de befinner, med dem där de befinner sig. Man behöver också våga vistas själv på de här plattformarna. Uh, våga använda sig av samma medier som unga använder för att ta till sig information. Uh, och därefter anpassa skolmiljön efter det samhällsklimatet som finns. Efter de vägar som unga hämtar in information på. Det är inte bara att säga så här, ni måste läsa kvälls, eller ni måste läsa morgontidningar varje dag. Det är inte så man går tillväga för att lära eleverna. Nej, och framförallt tror jag inte man når fram till små unga då. Jag tror inte heller att man kanske alltid lyckas lära ut källkritik på det bästa sättet genom att sitta med papper och penna. Utan man kanske måste våga ge sig in i den digitala miljön och våga visa prov på så här, hur ska man agera källkritiskt i dagens samhälle. Mm. Och där är det superviktigt, som jag var inne på tidigare, att skolan befinner sig i en kontext. Och mm. inte bara en bubbla. Och som du säger, kontexten är mm. otroligt viktig för att skapa engagemang mm. också. Om man känner igen sig i det som skolan undervisar om mm. och känner att det här har jag varit med om och det här händer mig hela tiden. Mm. Att man också kan koppla det mer till det som faktiskt händer. Verkligen. Och där tänker jag dels håller jag helt med. Det är superviktigt att skolan förblir relevant för elevernas vardag och för elevernas framtid. Men jag tänker att där spelar också elevkåren en jätte, jätteviktig roll med att lyfta upp de frågorna som eleverna på den skolan anser är viktiga. Och det sker bäst genom en fri och självständig organisering. Det är så, så ofta som jag upplever att det finns andra aktörer som vill gå in och berätta hur elever uttrycker sig, hur elever tycker och tänker och hur elever engagerar sig och vad de tycker är intressant. Men det finns ju egentligen ingen annan som vet det än eleverna. Nej, Det där är nog väldigt sant. Det finns väldigt många som vill berätta vad elever tänker och tycker. Mm. Eh, och det är ju också så att vi behöver ju verkligen i skolan som lärare förhålla oss till de elever vi faktiskt har i klassrummet och mm. den verkligheten som de lever i. Mm. Inte till någonting som vi tror eller som vi har hört från någon. Mm. Och det är ju också bästa sättet är ju att fråga och utgå från mm. det som de berättar. Ja, och där verkligen. är ju ni en viktig kraft som vi kan hämta information från. Sen är det så att vi står, som jag sagt några gånger nu, i ett ganska polariserat läge. Ja. Där det är så att vissa engagerar sig väldigt mycket mm. och vissa engagerar sig inte alls eller mm. engagerar sig kanske i andra saker som kanske motverkar de här demokratiska värdena mm. och ytterligheter. Mm. Uh, och uh, hur, hur når ni de här eleverna då, som kanske inte startar elevkårer just utan faktiskt kanske har andra aktiviteter för sig som undergräver demokratin eller som misstror civilsamhället? Jag tänker två saker om det. För det första så tänker jag att det är superviktigt att aldrig se civilsamhället som ett lapptäcke för skolans ordinarie funktion. Det ska vara kompletterande och inte ersätta. Och där har ju skolan ett jätteviktigt demokratibärande uppdrag i att man ska fostra alla elever i en demokratisk tradition och värna om de demokratiska värden som vi håller så högt. Så det är det första benet. Det andra benet är att vi aktivt arbeta med att nå ut till elever genom elevkårer på gymnasieskolor runt om i hela Sverige, från Kiruna till Ystad. Eh, och vi gör det i eh, storstad, vi gör det i förorter, vi gör det på landsbygd. Eh, och Där kan ju vi också dra vårt strå till stacken eh, och vara eh, den första ingången för unga i en demokratisk tradition. Och att våga ta samtalet. Att ni backar inte för det som är jobbigt det samtalet så att säga? Nej, och jag skulle säga att vårt meddelande är ganska glasklart. Om man vill påverka sin skolgång mm. och vill eh, bidra till en mer givande skoltid, då borde man engagera sig i sin elevkår. Mm. Eh, och det är ett, ett budskap som jag tänker att alla de 135 000 som engagerat sig runt om i Sverige kan skriva under på. Mm. Eh, och det tycker jag är helt fantastiskt. Det är ju, fantastiskt. Eh, det är ju så att eh, om man tänker då, de som går i skolan i gymnasiet, när mm. man, det året man fyller 18 så får man ju mönstringsunderlaget. Mm. Det väcker ju en hel del tankar och det är ju väldigt mycket kopp till totalförsvaret mm. och idag när det är oroliga tider så, så väcker det verkligen kanske oro hos en del också. Ja, när jag fick mitt mönstringsunderlag eh, när jag fyllde 18 för något år sedan eh, så blev jag ju supernervös. Också lite pirrig såklart. Eh, man vet inte vad det innebär. Eh, man har kanske förväntningar, farhågor. Eh, men, eh, jag... Man vet inte så mycket? Nej, man vet inte så mycket om vad det innebär. Eh, och där hoppas jag ju att dels den här serien eh, kan hjälpa till att förklara lite vad totalförsvarets roll eh, är. Eh, men också att när man, när man får det där brevet så tycker jag också att det finns något fint i att man kan hjälpa till och bidra, mm. om det går. Ja. och Det är också många skolor som lyfter upp det här mm. alltså i undervisningen och pratar om det och också ser det som en ingång i just att prata om totalförsvar och, mm. och de här delarna. Mm. Vi har en sista fråga här. Så nu är det ju Försvarsmakten som står som avsändare mm. och eh, driver ju ett kunskapslyft om ja. just totalförsvaret därför att vi har ju under många år nedmonterat många sådana här viktiga delar. Eh, blev vi varse, bland annat under pandemin, att det var mycket mm. som man upptäckte inte riktigt fanns på plats. Mm. Om vi tänker tanken att Sverige attackeras, vem är du i det här läget? Vem är jag i det läget? Mm. Eh, en eh, medmänniska förhoppningsvis. Eh, jag skulle inte säga att eh, någon kan göra allt eh, men alla kan ju såklart dra sitt strå till stacken. Eh, och, om, eh, och det hoppas vi verkligen inte att det sker eh, på lång, lång tid eller någonsin. Men om det skulle ske så skulle jag ju som person göra allt jag kan för att skydda Sverige. Mm. Eh, men det hoppas vi att det aldrig sker. Och det, det du gör till vardags, är ju också ett sätt att stärka Sveriges försvar. Ja det skulle man kunna säga. Jag tror jättehårt på att för att verkligen kunna stå upp för de demokratiska värderingarna som vi håller så högt man så, måste man förstå dem. så måste man också förstå vad de innebär. Man måste kunna utöva dem i praktiken. Man måste inte bara vara en mottagare, man måste också vara en deltagare. Mm. Och det är någonting som vi jobbar med i vår verksamhet varje dag. Och det är en av de stoltaste känslorna jag kan ha i magen, när jag säger det. Att vi är med och driver den utvecklingen. Även om det inte är vårt huvudsyfte så är det en väldigt, väldigt positiv bieffekt. Mycket bra avslut tycker jag. Att man ska inte bara vara en mottagare utan man ska också vara en deltagare. Och det gäller ju i elevkåren mm. såväl som i totalförsvaret. Mm. Tack Jonathan för att du var med idag. Tack. Du har just lyssnat på Tillsammans är vi totalförsvaret. En poddserie av Försvarsmakten.